Ja, hallå, ja. Vem ringer ner? Jag köper bil, ja. Ja, det är bra bil, ja. Det är inte alls ont. Jag har egentligen bara brukt att koka ris på det sista året. Han står lite i en garage ut på början, ja. Rätt ut förbi rången på det, ja. Ja, när ska jag vara med dig, jag. Kom och hämta mig, du då. Ja, förlåt, du. Ja, hej. Det var du, ja. Förlåt, det grejer. Då sätter jag mig ner, ja. Det var grejt, ja. Träffar dig på helgen. Så kan jag visa, glida dig ut i väg. Ja, kom, så kör vi. Jonasan, ja då bär jag ut genom till bumlen, vet du. Ja, då har du med dig en skicklig fin guide. Jag har en full peiling. Jag hör hur du snackar, men jag känner inte bära. Du kör rätt fram här nu, och så måste du köra in i tunneln där borta, ser du. För här är fara för tunneln. Över brunnen där, och så tar du till högre. Ska jag ge dig besök hur du ska köra det. Jo, det är en bra bil, ser du. Det är Bluebird från 1968. Så den är skicklig bra, alltså. Jag har nog kokt mycket ris på den nu den sista. Det var en skicklig bra grejer. Att det var... Ja, akkurat. Det var det, ja. Och så... Nu bara kör jag fram över spisarbrunnen här nu, och nu ser du upp i det, ser du, så kika lite upp där, där ja, där har du alltså sidio, och den mast där uppe, där vet du hvorfor den är så hög, och det är för att du ska räcka helt upp till den röda lyset på toppen. Ja då, och nu ska du ner till höger här borta, här ner till Håvito här, här blir en god kompis en gång, han heter Håvito-tor, han bor här nere, han har lite loppa så går väldigt fort alltså, och går så kul då. Jo då, och nej, här har du Gunnar Kinnunes såg, Gunnar nu tog, hallå Gunnar Kinnunes, ja då, stopp. Ja, och nu när man har sagt sig det, då ser du på den här vägen här, den blir lagd länge för krutet. Nu ser han nästan svinget det. Det är därför han nästan svinget det, jag hade krut på den tiden, men det är koslar ju tyvärr. Ja. Ja, så det var sinnamäckaren, vad har du kallat dig? Ja, väl, så lika mycket bilar du, du kommer inte att bli övergivet på Bluebirden, den är så flott alltså, du kan bara glädja dig. Det är en kämpeflott bil alltså. Ja, men nu närmar man oss alltså, börjar jag, men nu är man på Finnås, och här må du stoppa, för jag må alltså så tissa, jag må tömma löken här, kan du göra det? Ja, då var jag färdig, då var det bara att köra vidare. Och då är det bara rätt fram här, ja. Och så kör du ner till vänster här borta. Ja, här. Här kör du ner till vänster, ja. Och in här till Börö, ja. Och förbi här, ja. Och här bor Gunnar Rångepodl. Han bor i gula huset. Han hade en gula dröm med diddla. Han förr i tiden var väldigt täckig. Han gick till gula. Så, ja. Och nu kommer upp här nu. Ja, det kan stoppa. Stopp! Här har du bilfar. Kör på, han står inne i skur här. Kom upp och kör. Han är så flott, alltså. Vad i f***? Kallar du ett bil? Ja, det är flott. Bilen är ju en gammal bil man ska på, vet du. Den har stått länge, vet du. Men lite grann 5650 och lite grann möbelpolis, så den är så ny i den. Förbannad drit! Flott grejer, ta i, detta går kämpebra. Nu har man, nu är den uppe, flott grejer, då har man. Ja, så var det svårt att lov med pengar, ja. Ja, tack så då. Nej, ner på det. Ja, det tar jag upp. Okej. Ja, men nu kör de tillbaka igen. Tack för handel du. Och så bara släpper du mig av där borta med saxeider, du sant? Ja, förlåt i grejer. Vi med skullet att babor i Börö i fjol. Babor i Börö i fjol. Inte lägga styr på det, vet jag träffa mot. Som den jag fick med du eller fjol. Nej, inte lägga styr på det, vet jag träffa mot. Babor i Börö i fjol. Inte lägga styr på det, vet jag träffa mot. Som den jag fick med du eller fjol. Nej, inte lägga styr på det, inte lägga styr på det. Babor i Börö i fjol. Inte lägga styr på det, vet jag träffa mot. Som den jag fick med du. Fick han sig en checkig bil. Och det var en checkig karl. Hej, hälsing, vem igen, ha det bra, hej.